Jag är vanligtvis en morgonmänniska och det var därför jag gick med på att ha intervjun klockan 09.30. Den här morgonen var inte motivationen riktigt där den skulle. Tror jag gäspade 45 gånger i bilen på vägen till Handen i Haninge. Hade ingen aning om att ens fanns en plats som hette Handen. Personen som namnger platsen måste ha tappat kreativiteten. När jag kom fram började jag och Tuija prata lite lätt om podden, min pedagogiska resa och lite lätt om hennes idéer kring skolan. När jag fick höra om vem hon är och hennes erfarenheter vaknade jag till och insåg att det här avsnittet kan bli hur bra som helst. Vilket också blev. Hon heter Tuija Lehtinen. Hon är utbildad psykolog med 2 masters. Arbetar med större förändringar på organisationsnivå i Haninge kommun. Och kan nu även kalla sig författare till boken Psykologi för klassrummet. En dalande världsekonomi var anledningen bakom att hon via ett vikariat kom in i skolans värld. Ett tillfälligt kontrakt som utvecklade hennes passion för yrket och hur man kan tillämpa psykologi i klassrummet. Temat för avsnittet är Psykologi för klassrummet. Du lyssnar på podden Pedagogik och ledarskap och mitt namn är Hedi Mobaras. Tuija Lehtinen, välkommen till min podd. Vi sitter i Haninge, det är faktiskt första gången jag är här ute. Och idag arbetar du som skolpsykolog. Det stämmer. Är du aktiv i en skola eller jobbar du mer med skolförvaltningen och på kommunnivå? Just nu jobbar jag mer generellt. Jag har 2 uppdrag. Dels så arbetar jag med att föra in något som kallas för CPS, Collaborative and Proactive Solutions, utvecklat av en amerikansk psykolog som heter Ross Green. Föra ut det i kommunens grundskolor. Det är det ena. Och sen det andra uppdraget jag har är elevhälsoteamsutveckling. Det är något vi har börjat med så smått det här året och som vi försöker jobba med. Och det vi försöker göra är att få elevhälsoarbetet att gå från ett mer åtgärdande och reaktivt i mer i skollagens riktning. Som ju säger att elevhälsoarbetet ska vara förebyggande och hälsofrämjande. Så jag arbetar mycket med organisation, mycket med liksom, systemet. Och det tycker jag är fantastiskt roligt. Det kräver en hel del tålmodighet. Det tar sin lilla tid. Men det är ju också på något sätt det häftiga. Kan man få systemet? Kan man få hela systemet att flytta på sig? Det tycker jag är en fantastisk kul utmaning. Kräver säkert mer tålamod än att jobba med eleverna? Jag tror att det kan vara nog så tålamodskrävande att jobba med elever. Men det blir ju liksom sällan några snabba resultat när man jobbar på organisationsnivå. Så att jag tror att det kräver sin person att orka hålla på och hålla ut och hålla i. Och det kräver att man orkar med att göra många misstag och många omtag. Mm. Och jag tror att den kommunala verksamheten på senare år, alltså att den präglas av att man försöker implementera jättemånga saker samtidigt. Det är någon sorts implementeringsträngsel. Liksom. En sak, en god sak, en god förändring blockar en annan god förändring för att man har för många liksom, goda förändringar på gång. Och jag tänker att det är kanske något som vi behöver bli bättre på i skolsystemet. Alltså att göra en sak i taget och veta varför vi gör det. Att inte hoppa på en massa saker för att de verkar kul. Sen kan det ju vara bra att man har viljan och motivationen att förändra. Mm. Ibland kan det vara motsatt effekt att man inte har någon lust alls att förändra. Man är så himla nöjd med hur det är. Så det finns ju för- och nackdelar. Jag förstår ditt resonemang. Men samtidigt tror du det finns, om du skulle kanske prata med i din position någon annan ord kanske säger alltså jag vill förändra så himla mycket men ingen är med på det här tåget. Mm. Men jag tänker att det liksom inte finns något val. Alltså, tidigare jobbade jag ju mer liksom mot enskilda skolor och på olika sätt i olika elevärenden. Mm. Och jag tänker att ur det växte ju en frustration. Alltså att jag såg att vi har ett system som inte klarar av att få till det för ett helt gäng elever. Gång på gång på gång. Alltså att det finns vissa sorters problematik som på något sätt återkommer och där jag tänker att vi blir inte av med det om inte vi klarar av att ändra systemet. Alltså att det är som att liksom slänga ner folk i en ström uppifrån. Om jag håller på och plockar upp dem hela tiden så liksom, ja, det är någon som slänger i dem ändå. Det blir liksom aldrig, det tar aldrig slut. Det är mycket bättre att jag försöker bygga staket i liksom ändan där de trillar i. Och jag tänker att det finns liksom inget annat sätt att göra det. Vi måste ändra systemen. Annars så, vad ska vi annars göra? Och även om det är svårt. Och även om det inte ger resultat så tänker jag att det fortfarande är det enda rätta. Håller helt med. Du är aktuell med boken Psykologi för klassrummet och du har skrivit den här tillsammans med din kollega Jenny Jakobsson Lundin. Vad var syftet med att skriva den här boken? Jo, men både Jenny och jag var frustrerade över att det liksom inte fanns något riktigt handfast på det sättet om psykologi för personer som jobbar i skolan. Alltså att böcker inom psykologi tenderar att vara lite, ligga på en liksom för abstrakt nivå
för att personer som jobbar inom skola ska kunna liksom ta det rakt av och omsätta till sin vardag och praktik. Så vi ville ha något som, liksom, som man bara helt enkelt kunde sticka i handen på vem som helst. Som en handbok till. Barn. Precis. Läs den här och ja, förhoppningsvis bli hjälpt av den. Vi tänkte hellre så konkret och direkt som möjligt och så riskerar vi att det blir fel än att det blir för abstrakt och ingen har nytta av det. Det var liksom en ledstjärna när vi skrev boken. I inledningen av boken så skriver ni om en synergieffekt som uppnås när pedagogiken och kunskaperna inom psykologin möts. Kan du utveckla det resonemanget? Jag tänker att det är ett oerhört komplicerat uppdrag skolan har. Vi ska främja lärande och psykisk hälsa. Vi ska fostra framtidens samhällsmedborgare. Det finns en massa människor på en social arena som ska interagera med ett särskilt syfte. Jag tänker att det behövs fler professioner som samarbetar. Lärare är experter liksom, på det de ska göra. Psykologer har en annan kunskapsbas. Om vi lyckas kombinera de två kunskapsfälten så tänker jag att vi får mer kraft än om var för sig jobbar på sitt håll. Nu har jag läst den här boken, specifikt vissa kapitel väldigt noga. Och det jag verkligen uppskattar med själva upplägget är alla lösningar utgår ifrån att skolan löser det själv. Oberoende på vilken nivå man tar det. Till exempel om ni tar ett exempel med en lärare så utgår ni från att det här problemet ska läraren lösa på det här sättet. Och ni skjuter inte undan det till någon annan avdelning i skolan eller utanför skolan. Det är väldigt kul att se, speciellt när man jobbat i skolans värld. Och allt handlar hela tiden om att skjuta ifrån sig problem. Men det här är elevhälsan och det här ska hanteras av ledningen. Det här kanske hanteras av BUP och så vidare. Så det var väldigt intressant att läsa, speciellt när man jobbat som lärare själv. Vad roligt att du tog fasta på det, för det var verkligen också en jätteviktig ledstjärna när vi skrev boken. Alltså att det är bara skolan som kan lösa problem som uppstår i skolan. Det betyder inte att vi inte såklart ska anmäla till socialtjänsten om vi känner en oro och så vidare och så vidare. Men vi ska inte lägga våra förhoppningar till socialtjänsten eller någon annanstans att lösa skolans problem. Vi behöver samverka, men det är vi själva som behöver hantera och lösa de problem som uppstår i skolan. Det är helt övertygad om, annars blir det inte gjort och ödslar massor av elevers tid om vi lutar oss tillbaka och väntar på att någon annan ska komma in och lösa det som vi har som problem framför oss just här nu. Mm. Det här går igenom hela er bok, alltså det här att man ska arbeta proaktivt. Mm. Att du nämner den här strömmen med människor som faller i och det finns ju ett problem idag och det är den här tidsbristen. Tror du att det är ett hinder för att arbeta proaktivt i sådana här frågor? Ja, så är det ju. Tid är ju alltid ett hinder. Men vi behöver fortfarande göra rätt saker med den tiden vi har. Alltså, även om det är svårt. Jag ser liksom ingen annan effektivitet. Väg. Ja, precis. Det har ju varit en diskussion kring om man ska få in fler extra personal i skolan. Mm. Tror du det kan bli att det blir för många aktörer då? I ett klassrum till exempel. Alltså ska det räcka med en lärare och en grupp elever? Mm. Eller tror du att det behövs fler om vi tar till exempel resurspersonal? Det beror ju helt på vad man gör med de som är i skolan. Alltså jag tänker att ur en relationell synpunkt så är det ju bra att ha många vuxna i skolan på något sätt. Om de gör rätt saker. Om vi inte hamnar i så som det dessvärre fortfarande kan vara att kanske de som har de största behoven träffar mest de som har minst utbildning. Mm. Alltså det finns en massa saker som vi behöver vända på. Kan du utveckla det där? Det var intressant. Ja, men att till exempel elever i behov av särskilt stöd får ibland en resurs som inte har särskilt mycket fortbildning. Och då kanske den eleven går iväg och jobbar med den resursen ett tag eller något sånt. Läraren stannar kvar i klassen. Och då blir det ju så att den med minst fortbildning träffar de med störst behov. Och jag tänker att det måste vi komma bort ifrån. Alltså att vi måste se till att de med störst behov också får träffa den personal med högst kompetens. Mm. Du kanske kommer att få sådana tråkiga psykologsvar. Det beror nej, på. Nej men alltså det, jag tycker det är intressant. Det beror på. Fler personer löser inte problemet automatiskt utan det beror på vad vi gör med dem. Så du pratade här hur man använder resurser. Så resurser, de har inte den pedagogiska utbildning som lärare. Hur ska man då använda resurser? Menar du att de ska ta hand om klassen medan läraren går iväg med andra med elever med störst behov? Jag vet inte om jag heller kan ge liksom något sånt rakt av svar på det. Jag ser inget större problem med att om en lärare sysselsätter en klass och de är i aktivitet och då är det en resurs som så att säga ja, stannar kvar i klassen eller interagerar med klassen på något sätt. Så länge det är läraren som är liksom ansvarig och leder arbetet. För att läraren då
lägger extra tid på de elever som behöver det mest, kanske i klassrummet, kanske utanför klassrummet. Ja, men det skulle jag kunna säga, liksom. Så. Men inte kanske rakt av att en resurs tar en klass. Alltså det måste alltid vara läraren som leder och organiserar arbetet. Om vi, det finns till och med i namnet på den här podden, pedagogik och ledarskap. Om vi ser lärarskapet som två delar, pedagogik och ledarskapet, menar du då att läraren ska inte ge upp så mycket av pedagogiken men kanske lite av ledarskapen? Är det det du menar? Att till exempel när jag pratar om när läraren går ut med den här eleven i extra behov, att den inte ger upp det pedagogiska utan den kanske ger över lite av ledarskapet till resursen? Ja, jag skulle vilja säga inte ge upp ledarskapet utan kanske ibland delegerar ledarskapet när det är möjligt. Alltså den tid som läraren ägnar åt några i gruppen som just då behöver extra ska inte ske på bekostnad av liksom hela gruppen, utan den tiden ska tas utifrån tid då hela gruppen är sysselsatt med något som de klarar av att göra själv. Alltså så att det inte drabbar dem att de lägger sin tid på de elever som behöver det mest. Jag förstår. Jag hade velat prata om varenda sidan jag har skrivit för jag tyckte det var så intressant. Men jag har valt tre kapitel som jag skulle vilja fokusera på. Ni startar av med vad ni kallar känslornas psykologi. Och då börjar jag med en, enligt mig, en väldigt given fråga i sammanhanget. Varför är det så viktigt med känslor för oss människor? För att känslor är... Det går liksom inte att prata om lärande utan att samtidigt ta i beaktande känslor. För att känslor på slaget... Alltså känslor är en oerhört viktig källa till information för oss människor, för oss själva. Det som väcker känslor hos oss är dit vi för vår uppmärksamhet. Och liksom minnens lagring påverkas av intensiteten i känslopåslaget. Vad som hände den här dagen förra året kommer vi förmodligen inte ihåg. Förutom om det var som var väldigt känsligt. Vi kanske gifte oss förra året den här dagen. Då kommer vi att komma ihåg det för att vi hade ett högt känslopåslag precis när det hände. Och det är ju såklart en utmaning för lärare. Alltså känslorna är ju till för att gynna vår överlevnad. De fyller en jätteviktig funktion. Det skulle kanske inte alla säga i dagens samhälle. Numera är det som att det finns någon samhällsfenomen om att känslor betraktas som underhållning på något sätt. Dåliga känslor ses som ett problem. Goda känslor ses som något eftersträvansvärt, liksom något man så här vill ha till varje pris. Och så funkar det ju liksom inte riktigt, utan känslor är något som ska gynna vår överlevnad. Och för att koppla det tillbaka till lärande så verkar det ju så att vi lagrar, alltså för att vi ska lagra information så ska det antingen gynna eller hota vår överlevnad. Och det där kan ju vara lite svårt för en lärare liksom. Där är ju en av de sakerna man ska åstadkomma är ju för elever att ja, på något sätt lagra information eller tänka liksom saker, skapa kunskap som sen ska lagras och användas. Och det där med att liksom på något sätt tillhandahålla den kunskapen eller få elever att hitta den kunskapen på ett sånt sätt att det faktiskt väcker känslor är ganska utmanande, tror jag. Och just det där att för att det ska gå in, ja, då ska det hota överlevnad eller det ska gynna överlevnad. Liksom. Jag förstår vad du menar, men när det blir så extremt hota överlevnad och inte, på vilket sätt kan vi som lärare använda den här kunskapen i klassrummet? Jag tror att det liksom behöver, vi skriver en del om meningsfullhet i boken. Alltså jag tror att en lärare har ju såklart ett annat perspektiv än en elev. Alltså både utifrån sin profession men såklart också utifrån någon sorts livserfarenhet och livsperspektiv. Man har levt flera år än elever. Och det innebär att man kan begripliggöra på ett annat sätt. Göra det meningsfullt det vi håller på med. Och jag tror att det är det vi behöver göra. För det är inte givet när man sitter som elev i en klass. Vad ska jag med matte till? Liksom? Eller varför ska jag lära mig om hur kretsloppet fungerar? Alltså att om vi bara liksom serverar ämne eller liksom fakta i sig. Så är den inte meningsfull. Och då väcker den inga känslor. Och då går det heller inte in. Alltså det är intressant det du säger, det här med frågan varför. För man får ju alltid det som lärare, varför ska jag kunna det här? Det ska man ta på djupaste allvar. Men, alltså så efter ett tag när man har gått igenom så mycket, ta vattnets kretslopp. Låt säga, vi kan säga den tisdag morgon, du är sliten, du, vad vet jag, fastnat i trafik. Och sen får du den här frågan, det är inte alltid lätt att svara på den. Mm. Sitter man där och tänker, själv har jag använt den här kunskapen. Mm. Men menar du att även fast de inte frågar att det ska vara en väldigt central del i lektionens uppbyggnad? Mm. Så här, varför gör vi det här? Ja, det måste det.
Och jag tror att det ligger en risk i liksom, ju längre man är lärare, desto mer självklart blir det för en själv och desto svårare kan det kanske bli att begripliggöra det för någon annan. Alltså på något sätt att tillägna sig liksom, kunskap skulle man kunna tänka sig liksom, att först vet man inte om att man inte vet. Sen kommer man på att man inte vet. Någon sorts medveten inkompetens. Sen går man över i att lära sig någonting och då blir man medvetet kompetent. Men till slut automatiserar man det. Man lär sig så bra att man blir liksom omedvetet kompetent. Alltså man vet inte ens själv att man vet om det här. Varför det blir liksom så självklart att man inte ens kan förklara det. Det här när jag pratade innan om att jag förut det här med CPS, Collaborative and Proactive Solutions. Där problemlöser vi med elever kring olika saker. Och en sak man gör där är att beskriva för eleven vad liksom den vuxnens bekymmer är. Och då kan vi till exempel ha ett problem som, inte vet jag, svårt att läsa fakta, texter i något ämne eller något sånt. Och då ber jag ofta den vuxna liksom beskriva varför det är viktigt att lästräna. Och det har lärare förvånansvärt svårt att svara på. Alltså varför är det viktigt att kunna läsa? Varför är det viktigt att kunna läsa liksom snabbt och fort? För att det är på något sätt en sån självklarhet i skolan. Men att faktiskt sätta ord på i liksom sittande stund till en elev. Så här, mitt bekymmer med att du har svårt med det här är att ja, det är ju egentligen ganska enkelt. Alltså om man inte till exempel tränar upp sin läsfärdighet eller läshastighet så har man svårt senare att liksom tillägna sig kunskap. Så mycket kunskap som behövs för att ja, nå målen till exempel. Eller bara ta det konkret i deras nivå. Ni kommer inte kunna smsa folk. Eller hur? Det behöver inte vara så avancerat. Ja, ja. Eller ni kommer inte kunna läsa beskrivningen till en YouTube-video. Ja. Det behöver inte vara att man behöver ta det till det extrema hela tiden. Ja, ja. Men jag köper vad du säger. Vad jag uppskattar i det här kapitlet var att ni har en del där ni går igenom vissa, ni kategoriserar vissa känslor. Mm. Ni bryter ner dem och ni tolkar dem. Mm. Och ni börjar själva kapitlet med ett exempel och ni bygger vidare på det här exemplet hela tiden återkopplat. Det var väldigt pedagogiskt som det inte alltid är i pedagogisk litteratur, ironiskt nog. Mm. Ni skriver om härbärgarkänslor. Det här tyckte jag var ett väldigt intressant avsnitt i känslokapitlet. Mm. Kan du bara beskriva vad innebär att härbärgarkänslor? Att härbärgarkänslor innebär att liksom, är lite det vi pratade om innan. Att känna en känsla inom sig utan att agera direkt på den. Och i det här fallet så handlar det ju liksom då om att härbärgera någon annans känsla inom sig. Om jag ser att så vi har tagit det till en ny nivå. Nu handlar det inte bara om att kontrollera sina utan nu... Ja. Ja, men precis. Jag känner av vad du känner och liksom bara håller i den känslan ett tag. Vilket hjälper dig att reglera din känsla. Det låter ganska flummigt. Ja, alltså rent, det här var min tolkning var. Ja. Att du känner någonting. Du är ett barn i min klass och du känner någonting. Jag tar den här känslan, mm. jag ger legitimitet, jag säger det är okej att känna så. Mm. Jag tolkar det åt barnet, mm. varför den känner så. Mm. Och sen ger tillbaka känslan när den har fått kunskap om känslan. Mm. På ett sätt, ja, precis. Om du ser ett barn som är jättearigt, jättefrustrerat för att något liksom är svårt att lära sig. Så behöver inte härbärgering vara mer komplicerad än att liksom så här benämna det. Ja, jag ser att det här är svårt för dig. Ni tog ett exempel. För då visar du både att du läser av att det är svårt, men du signalerar också tillbaka att det är okej och du kommer att fixa det. Det är en ganska subtil grej, eller det är ju liksom en väldigt subtil grej att göra. Jag tror många gör det utan att tänka på det. Ja, vi är ju människor. Vi är gjorda för att göra det. Vi ska göra det med våra egna barn hela tiden. Det är så vi liksom lär dem att bli sociala varelser. Att liksom reglera sina egna känslor. Att kommunicera sina egna känslor på ett socialt acceptabelt sätt. Vilket vi behöver för att fungera i grupp. Vilket vi är gjorda för att göra. Vi är sociala varelser. Vi är födda till det. Vi är extremt biologiskt förprogrammerade för att vara sociala varelser. Ni tog ett exempel om när ett barn har ramlat. I vissa fall, och det var här jag insåg att jag gjorde fel. I vissa fall så går läraren bara fram och säger, ja men hoppa upp, det här var ingen fara, mm. dust yourself off. Mm. Och det är fel för att? För att det, liksom, det undergräver barnets känsla eller signalerar på ett indirekt sätt att det är fel av barnet att det känner sig ledset eller blev rädd liksom, eller vad som helst. Hellre gå in och så här, oj hur gick det? Eller... Jag såg att det där måste ha gjort ont.
Om vi bara tar lite konkret i klassrummet. Mm. Ni beskriver ju en kaossituation där en elev tappat kontrollen och beter sig på ett sätt som kan skada sig själv och andra. Mm. Sen skriver ni, ge legitimitet till vad barnet känner utan att legitimera vad barnet gör. Ja. Kan du utveckla det lite? Ja, alltså att ge barnet rätt i att det känner sig argt. Oavsett om jag själv tycker att orsaken är legitim eller inte. Det kan vi göra. Alla har liksom rätt till sin egen känsla. Helt precis oavsett vad det beror på. Och det hjälper, alltså att visa det hjälper, dels hjälper barnet att reglera känslan. Men också att man liksom blir sedd som sig själv. I din första poddavsnitt pratade du med en lärare som pratade om att han var först och främst människa och sen lärare. Jag tror att det är ett hjälpsamt sätt att se på elever också. De är liksom först och främst människor, men sen är de där i en elevroll också. Och som människa så behöver vi bli sedda och accepterade som vi är. Oavsett om vi beter oss rationellt eller irrationellt. Ofta beter vi oss ganska irrationellt. Och det är helt okej. Okay. Men så att känna hur som helst är helt okej. Okay. Men att göra hur som helst är inte okej. Okay. Alltså att oavsett vad vi känner så behöver vi kunna uttrycka den känslan på ett socialt acceptabelt sätt. Alltså på ett sätt som inte skadar andra eller oss själva. Och det är viktigt att vi skiljer på de två sakerna. För börjar vi liksom döma hur någon annan känner. Alltså vi människor är känsliga för det. Ingen vill känna sig dömd. Nej, precis. Det är givet, det är bara att tänka från sig själv. Ja. När inspelningen var avslutad började vi diskutera mer om hennes tid i vuxenpsykiatrin, relationer man har till andra människor och allmänna tankar och funderingar kring livet. När man åker runt och intervjuar människor man inte träffat tidigare är det många funderingar som vandrar i ens huvud på förhand. Kommer vi klicka? Kommer samtalet få ett bra flyt? Kommer vi ha något gemensamt? Samtliga tre frågeställningar fick ett positivt svar. Och vi hade en del gemensamt. Vi båda kom till Sverige samma år. Jag flydde Saddam Hussein och hon flydde tristessen i Finland. Givetvis min ord och inte hennes. Vi båda kan prata kurdiska, men på helt olika nivåer. Jag kallar det mitt modersmål och hon kan säga hur mår du på kurdiska. Men framför allt så brinner vi båda för att forska kring vad som får barn att må bra i skolsammanhang. Hennes kurdiska må vara kass, men förståelse för hur vi människor fungerar, det kan hon. Mitt i den djupa konversationen blev vi avbrutna av hennes kollega. Tack och lov. Tuija är en så duktig lyssnare att det ett tag kändes som att jag satt hos en psykolog för att prata ut. Hade det gått 5 minuter till hade jag med stor sannolikhet pratat ut om hela mitt liv. Sista tanken som slog mig när jag lämnade byggnaden var, herregud vad mycket jag lärt mig av att läsa hennes bok och bara ha en enkel konversation med henne. Kapitel 7. Mm. Den här väckte väldigt mycket känslor inom mig och det är där föräldrar i konflikt. Just det. När man kommer in i lärarbranschen så det är väl något man fruktar i många avseenden, tror jag. Jag tycker att ni hade ett väldigt intressant kapitel på det här sättet att det är väldigt konkret. Mm. Ni ger konkreta tips på både verbal och skriftlig kommunikation, vilket jag tror väldigt många behöver. Mm. Ni beskriver till och med hur man ska tänka innan ett samtal, efter ett samtal, under hela den här processen. Mm. Vilket jag tror är väldigt nyttigt för nya lärare. När jag var ny fick jag ett tips som faktiskt jag använder än idag. Det går lite emot vad ni beskriver. Mm. Och tipset var, keep it simple och grotta inte ner i detaljerna. I princip, när jag pratar, om vi tar det konkret, när jag pratar med en förälder, jag säger väldigt snabbt, enkelt, så här, det här är vad jag såg, det här är min uppfattning, det här var vad som hände. Jag tycker att ni gör det lite komplext. När ni pratar om när man ska bygga upp ett samtal till exempel, vi kan säga så här, i de bästa världarna, om man hade haft hur mycket tid som helst i teorin, det är guld där ni skriver. Men jag tror i praktiken blir det här väldigt svårt att genomföra. Mm. För man har inte så mycket tid. Om man har, jag har varit med om när det har varit 5 bråk en dag. Och sen ska man ringa varje förälder. Och om man ska utgå från att vara så noga med sina ordval. Jag vet inte, finns det inte en risk att hela mitt jobb blir ringa föräldrar? Nej, alltså jag har inget emot att keep it simple. Det vi försöker säga är att man måste skilja på, alltså när du säger en mening så spelar det roll hur du säger den. Det du sa precis var ju, det här är vad jag såg. Det vill säga, det här är din observation och det här är min uppfattning. Jag tänker att det är två jätteviktiga saker att ta med sig när man ringer föräldrar. Vi pratade lite om att inte liksom, ha monopol på sanningen. Så jag tänker att när du lägger upp det på det sättet så gör du ju precis så som beskriver i boken.
Det vill säga att du inte liksom dömer det som händer utan bara försöker beskriva exakt det du såg. Och sen förhoppningsvis gärna lägg till att du beskriver varför du ringer. Så att inte du sätter igång fantasier hos föräldern. För det kan ju vara uppenbart att du ringer bara för att informera. Eller för att du vill att föräldrarna ska göra något. Eller för att du vill någonting annat. Men det är ju inte uppenbart för den som hör budskapet. Så bara beskriv det du såg utan att lägga dina egna värderingar. Eller om du lägger in en värdering eller tolkning, säg det precis som du gör. Det här är min tolkning. Och sen beskriv varför du ringer. Och gör du det så tänker jag, keep it so simple som du kan. Alltså det finns ju ingen orsak för att komplicera, alltså det finns ingen anledning att komplicera saker i onödan eller att gå in mer detaljerat än vad som behövs. Utan det viktiga är ju att liksom vara tydlig med när man gör en tolkning och när man bara observerar och sen beskriva varför man tar kontakten överhuvudtaget. Generellt, jag har inte haft så stora problem med föräldrar. Kanske för att du kommunicerar precis på det där sättet, alltså så här, att du inte blandar in. Vet du vad jag tror det är? Nu vill jag inte vara skrytmässig. Jag tror inte det handlar om att jag är en bra lärare i den meningen. Utan jag tror det handlar om att jag är generellt likable i klassrummet. Mm. Och jag tror väldigt stor del av det här handlar om hur pratar barnet om dig vid matbordet. Pratar de gott om dig, då har du redan vunnit föräldrarna på förhand. Så jag tror det är därför. Men ordval kanske har saker med saker att göra också. Men alltså, skryt på. Jag tänker, är du skicklig på att kommunicera så... Jag vet inte. Alltså, jag tänker att det där är ju liksom en färdighet som man tränar upp. Det är klart att man föds mer benägen och mindre benägen i liksom hur skicklig man är på att kommunicera. Men det är definitivt en färdighet som skulle träna upp. Eller det är definitivt en färdighet som tränas upp. Jag tänker på psykologprogrammet, får man det? Alltså, det kanske låter lite roligt. Men vi satt faktiskt någon lektion och bara övade på att nicka och humma. Och jag tänker att lärare skulle också behöva göra det. Det är verkligen en färdighet man behöver träna i. Och när man väl kom det så sparade det så mycket tid och energi. Alltså jag tycker att jag har mött på så mycket liksom onödig tid och energi och frustration som har gått åt till oskicklig kommunikation i skolan för att man liksom kommunicerar på ett sätt som leder till en massa missförstånd och som leder till en massa förstörda relationer för att sakkonflikter blir personkonflikter. Mm. Och vi behöver kunna liksom hålla saker som sakkonflikter eller när det har blivit personkonflikter föra dem tillbaka till att vara sakkonflikter. Och det gör man genom god samtalsteknik. Så jag skulle önska att det blir mycket, mycket mer samtalsteknik på lärarutbildningen. Jag måste ge en shoutout till Teach for Sweden. De gav oss den utbildningen faktiskt. Bra. Men det har inget med lärarutbildningen att göra. Det här var organisationen som gav, vad kallar observerande samtal eller någonting. Och då, precis som du säger, då fick man lära sig att nicka. Det låter ju väldigt roligt. Ja. Och men givande faktiskt. Ja. Så häromdagen, du vet, när jag fick den här boken, så jag hade läst det här kapitlet, så var jag ute med en kompis. Och vi hade en diskussion om det här med föräldrar. Givet, vi hade några öl i oss, men det var en väldigt bra konversation om det här. Och jag var väldigt frustrerad, återigen, på det här med ordval. Jag sa, min argumentation var, alltså hur ska jag kunna sköta mitt jobb om allt handlar om att nöja de här borta? Hur ska jag kunna utvecklas i min pedagogik? Och då var hans argument, föräldrar är en av de absolut viktigaste intressenterna i ditt jobb. Den kommentaren har fastnat. För jag började tänka efter att vilken makt föräldrar egentligen har. En stark föräldrargrupp kan vända en skola. För om föräldrargruppen ställer krav på skolan så måste de komma med en handlingsplan. Så måste de förändra vissa saker. Och det här det blev så mina tankar bara sprang iväg. Och jag tänkte under min erfarenhet, jag har inte haft några överhuvudtaget problem med invandrarföräldrar. Invandrarföräldrar generellt har enorm tillit till skolan. Så de låter det helt och hållet vara. Generellt. Och det här är väldigt bra för mig som lärare i mitt dagliga arbete. Det day to day. När jag planerar mina lektioner och så vidare. Och nu utgår vi från att mitt arbetssätt tillhör det normala. Ingenting extremt. Jag gör så gott jag kan för att eleverna ska lära sig. Och mitt beteende är okej. Och då funkar det här väldigt bra. Men när en skola sen inte presterar så bra. Tyvärr får inte de den pressen skolan behöver för att riktas rätt, om man säger. Och jag har inte haft stora problem med etniskt svenska föräldrar heller för den delen. Men jag har sett att deras engagemang kan påverka en skola väldigt mycket. Och därför kom vi tillbaka igen till
Min åsikt är att det här fria skolvalet är katastrofalt. Vi behöver blanda mer i de här. Vi behöver tvinga till integrationen. Att man måste blanda skolorna 50-50. Kan du tänka dig vilken kvalitetsskillnad det har blivit för vissa skolor? Jag tänker att det du säger slår an många tankar hos mig. Jag tänker det första är att ditt uppdrag som lärare är ju inte att göra föräldrarna nöjda. Det står ingenstans i några styrdokument som helst står det ingenstans att lärarens uppdrag är att göra föräldrar nöjda. Det står att vi ska samverka med föräldrarna och liksom informera dem om deras barns utveckling. Men det är en helt annan sak. Det är det här med det fria skolvalet som driver skolor liksom i den riktningen. Rektorer kämpar med det jättemycket och det liksom smittar av sig till lärare också. Alltså att för att liksom det ekonomiska går runt så behöver man göra föräldrar nöjda. Man behöver se till att föräldrar så att säga köper skola liksom där man är för att skolan ska gå runt ekonomiskt. Jag tänker att det finns liksom en väldigt svår diskrepans mellan de här två sakerna. Alltså att vi har styrdokument som drar åt ett håll. Men så har vi liksom ett marknadssystem som driver åt ett helt annat håll. Krafter som liksom motverkar i vissa fall det som står i styrdokumenten. Och det ser jag som liksom djupt problematiskt. Och jag håller helt med dig om att vi verkligen, verkligen behöver bryta segregationen. Jag ser det liksom som helt avgörande. Ja, för det går emot det här likvärdighet. Alltså att allas likvärdig, det ska vara en likvärdig skola. Ja. Det går helt emot det. Det fria skolvalet går emot en likvärdig skola. Per definition, enligt mig. Mm. Ja, det får ju de konsekvenserna i alla fall. Exakt. Nu är jag en hycklare och jobbar på en privatskola, va? Men det är en helt annan diskussion. Ja, alltså det problematiska är väl att när du har ett system så måste du verka inom det. Alltså du kan ju inte välja att det inte finns ett fritt skolval just nu. Nej. Alltså jag kanske som förälder önskade att det inte fanns det. Är det inte aktuellt för mig än att välja skola för mitt barn? Men när den dagen kommer så kommer jag ju att göra ett aktivt val. Och det är ju på något sätt djupt problematiskt. Verkligen. Ur likvärdighetssynpunkt. Nu kommer vi in på kapitel 8, forma en elevgrupp. Ni resonerar kring kunskapen om grupppsykologi. Mm. Ni menar att det har nästintill, alltså det har hamnat i skymundan för det individuella. Skulle du kunna utveckla det resonemanget lite grann? Och er motivation bakom att skriva just det här kapitlet? Ja, men vi tycker att vi har sett liksom en tendens av att man pratar väldigt mycket om individuella anpassningar. Och på ett sätt så är det ju väldigt bra, alltså det här med att det kan inte finnas en skola för alla. Alltså att man måste anpassa, och det står ju också tydligt i våra styrdokument i portalparagrafen till Lgr 11, så står det ju att undervisningen varken kan eller ska formas lika för alla. Men vi menar att för att man ska komma dit, för att göra de här individuella anpassningarna och variationerna, så behöver man tänka grupp först. För att en grupp som inte är en grupp är liksom 22 individer. Alltså det blir jättesvårt att göra någonting på 22 olika sätt för en person som står framför den gruppen. En grupp som inte är en grupp känns som 22 olika individer. När du har format en grupp så känns det som en grupp, liksom, inte som 22 olika individer. Och vi menar att man behöver liksom, gruppen är ett jätteviktigt pedagogiskt instrument. Liksom. Gruppen är ett verktyg för läraren. Läraren behöver få till gruppen. När man har en grupp som är liksom på väg åt rätt håll, ja, men då frigör det tid och energi och då kan du liksom göra alla de här anpassningarna. Men jag tänker också att det är viktigt att liksom tänka grupp redan från början. Alltså att tänka kring uppgifter. Vad har jag för grupp framför mig? Alltså vad finns det för spann i förmågor och färdigheter? Hur kan jag göra en uppgift så att den faktiskt blir tillgänglig för alla? För kan inte alla mening på ett meningsfullt sätt delta i undervisningen så har man skapat problem för sig. Och jag tänker att det där är jättesvårt. Nu har jag själv inte stått framför en klass, men det är en av de grejerna som jag många gånger tänker så här: wow, vilken utmaning. Alltså vad svårt det måste vara att skapa uppgifter som på ett meningsfullt sätt inkluderar alla. Som ser att liksom alla, hela den så här spannet av förmågor och färdigheter som finns i en grupp. Alltså att alla kan tillföra på ett sånt sätt att de känner att de är inkluderade i det som händer i klassen. Håller helt med, och jag känner att de individuella problemen och gruppproblemen i skolan, det är två helt separata saker. Det, och då har du precis varit inne på att det är det som är oftast grunden till väldigt många problem man har i klassrummet. Och om vi kopplar tillbaka till vad jag sa, att mycket går att lösa
att ni beskriver att mycket går att lösa i klassrummet. Du behöver ingen extern hjälp. Återkopplar ju egentligen till forma en elevgrupp. Så rätt fokus ger det önskade resultatet. Jag vill veta en sak. Låt säga jag har en mentorsgrupp. För när man pratar om att forma en elevgrupp oftast handlar om din mentorsklass. Mm. Låt säga jag har en mentorsklass. Fler och fler kommer in med extra anpassningar. Fler och fler, de blir bara fler och fler. När ska jag känna, okej, nu har det gått för långt, det är något fel med gruppen. Det är inte fel med individerna längre, utan nu måste jag göra någonting med gruppen. Vad är det för signaler jag ska lyssna efter? Men när du själv känner att du inte räcker till, tror jag. Du upplever att du använder mer tid till att anpassa för individer än att liksom leda gruppen. Det är något vi pratar om, att det är liksom lätt. Har man en grupp som inte riktigt är en grupp så lockas man lätt till liksom att använda mesta delen av sin tid till att på något sätt interagera med elever som inte riktigt klarar av att följa den undervisning som du försöker få till. Och dels då är det en signal. Jag tänker att det kanske är svaret på din fråga. Fundera, var lägger du din tid? Alltså att mesta delen av din tid ska ligga på att föra gruppen, alltså kärnan i gruppen, de som klarar av att liksom på något sätt följa det du gör rakt av. Alltså att se till att de har en meningsfull riktning, att de är på väg åt rätt håll. För använder du inte en liksom stor del av din tid där så kommer de också att liksom börja tappa vad de håller på med att följa. De som kanske sysselsätter sig själv med någonting annat för att de inte riktigt klarar av att hänga med i det ni håller på med. Eller det du vill att gruppen ska hålla på med. Vi kommer in på nästa fråga då. Och ni på ett väldigt skickligt sätt grupperar, ni kategoriserar klassen i tre delar. Mm. Ni pratar om kärnbarn. Mm. Och det är barnen som de söker dig, de är väldigt lätta att samspela med och de allmänt fungerar kan man säga i ett klassrumsklimat. Sen har du utanför barn och de är de som utmanar och det är en kontinuerlig maktkamp i klassrummet mellan dig och dem. Och sen har du det största skiktet mellan barnen. De har en förmåga att delta men de kan lätt tappa fokus och är känsliga för störningar. Alltså jag vet inte om man kan kalla dem för det största skiktet. Det beror på vad du har för grupp framför dig och vad du har dem i för liksom fas i grupp, alltså i sin grupputveckling. Jag vill benämna också att det där inte är våra benämningar utan de är tagna ur en bok av en psykolog som heter Gunilla Guvå. Från Jag till Vi heter boken. Den kan jag rekommendera. Väldigt lättläst bok om just grupp. Och ni anser att som pedagog ska man behandla de här olika. Ja. Och att man systematiskt ska gå tillväga när man bemöter en grupp. Kan du gå igenom den här processen? Ja, precis. Du vill ju att alla så småningom ska bli de här kärnbarnen. Men det handlar om att du som ledare behöver liksom skapa en tydlig riktning för vart ni är på väg. Och att du i början är en grupp på något sätt otrygg. Alla funderar kring sin roll. Får de tillhöra gruppen? Vad ska vi hålla på med? Vad är reglerna här? Liksom hur förväntas man bete sig? Och då behöver du som ledare vara supertydlig med liksom, det här, så här fungerar den här klassen. Det här ska vi hålla på med. Se till att alla har något att göra. Och liksom, alla vet var deras plats är. Vad ska den här lektionen gå ut på? När börjar vi, när slutar vi? Vad händer däremellan? Så se till att liksom aktivera kärnan. Se till att du har en positiv kärna som är på väg i den riktningen som du vill leda gruppen i. Och det kan hända att då behöver du släppa de här som inte liksom fogar sig till gruppen. Alltså, du får helt enkelt tolerera med att de kanske håller på med någonting annat. Eller sysselsätta dem med någonting annat under tiden. Medan du på något sätt skapar en positiv riktning för gruppen. Och så får du vara väldigt tydlig med din förväntan till de som är mellanbarnen. Som liksom pendlar mellan. Hänger de med i vad du vill att gruppen ska hålla på med? Eller hänger de med de här som är liksom utmanar eller försöker skapa en annan riktning för gruppen? När du har skapat en positiv riktning för gruppen, när du har en kärna som fungerar, då ska du ägna jättemycket tid och energi åt de som är utanför. Men det viktiga är att inte göra det på bekostnad av resterande grupp. För annars skapar du liksom någon sorts, du skapar splittring i gruppen. Alltså dit du för din uppmärksamhet för resten av gruppen sin uppmärksamhet. Vilket innebär att om du ägnar jättemycket uppmärksamhet åt de som inte följer undervisningen så ägnar hela gruppen jättemycket uppmärksamhet åt de som inte följer undervisningen. Och då är hela gruppens uppmärksamhet någon helt annanstans än vad du vill ha den, nämligen. Det där är intressant. Ni skriver kopplingen mellan lärarnas och elevernas fokus. Mm. Att vad jag fokuserar på som lärare fokuserar eleverna på som lärare. Ni tar ett exempel.
när jag står framför och ska läsa någonting och det finns några elever som håller på. Om jag avbryter mig själv och fokuserar på dem, så fokuserar hela klassen på dem. Och ni menar att jag ska strunta i dem och fortsätta läsa tills de blir tysta? Så långt det går. Det beror ju på graden av det störande beteendet. Alltså om du har så mycket saker som händer i klassen att det är liksom helt enkelt att du börjar tappa tråden på vad du håller på med. Då behöver du kanske avbryta och ni behöver ha en diskussion kring hur ska ni ha det. Alltså, allt har sina gränser. Ja, precis. Allt har sina gränser. Men är det bara någon som håller på lite grann med penna eller sudd eller håller på med liksom, alltså, något sånt, så blir det väldigt störande för gruppen att du liksom börjar påpeka massa sådana saker. Då är det bättre att du fortsätter läsa så att du liksom har gruppens uppmärksamhet i det ni håller på med. Om vi går tillbaka till det här hur man systematiskt arbetar med de här tre grupperna i klassrummet. Ni har ett väldigt viktigt citat. Det står: det är utanför barnets beteende som ska ignoreras, inte barnet. Kan du utveckla det? Utanför barnen är utanför barn för att de har svårt att liksom inkludera sig själv i sammanhanget. Det är jättejobbigt. Jag pratade innan om att vi är sociala varelser. Alltså vi liksom, våra hjärnor är konstruerade fortfarande långt och mycket till en livsstil som vi hade för flera hundra år sedan. Alltså när vi levde i mindre jägarsamlargrupper. Och vår liksom överlevnad som människor har handlat om jättemycket om inkludering i en social gemenskap. Alltså ensam är inte stark, ensam blir uppäten. Vi behöver varandra i en social gemenskap. Att inte vara inkluderad i en social gemenskap är oerhört smärtsamt för oss. Och i praktisk mening så innebär det ju kanske inte i modern samhälle att vi blir uppätna. Eller att liksom, alltså det innebär inte på samma sätt kanske livsfara så som vi gjorde tidigare, men på ett visst sätt så kan man säga att våra hjärnor fortfarande reagerar som om det var så. Vilket innebär att det är jättejobbigt att vara någon som inte är inkluderad i en social gemenskap. Din uppgift som lärare handlar ju om att göra klassrummet till en trygg plats. De som är dina kärnbarn, de knallar in där liksom i ditt klassrum och antar att det här är en trygg plats och så sätter de igång. Mm. Men det jag antar är inte utanför barnen. Det kan mycket väl vara så att de har massa erfarenheter med sig om att klassrummet är inte en trygg plats. Därifrån blir man kanske utslängd eller man blir skälld på eller man blir liksom, man får skämmas för att man inte kan. Och då vill man dölja att man inte kan och då kanske man försöker liksom skapa social status på något annat sätt. Kan man inte bli bäst på att bli bäst så försöker man bli bäst på att vara sämst. Som ett sätt liksom att på något sätt överleva i klassrummet. Och det där behöver du liksom hantera och ha förståelse för som lärare. Alltså visa att du tycker om och vill väl och tror på precis varenda en i klassrummet. Även om inte de klarar av att riktigt leva upp det till dina förväntningar just här och nu. Så relatera till, vilket inte innebär att man får göra precis vad som helst. Men du måste visa att du tycker om och ser personen. Återigen, alltså eleven som människa först och sen först elev. Ja. Och så småningom så försöker du såklart jobba in dem in i gruppen och ge de barnen som är så att säga utanför barn, ge dem förutsättningar att klara av att bli inkluderade i undervisningen. Jag avslutar varje podd med två frågor. Och det första är, vad innebär pedagogik för dig? Alltså jag tänker att elev kommer ju från det franska ordet élever, alltså att lyfta. Pedagogik är att lyfta elever. Och vad innebär ledarskap för dig? Ledarskap innebär att visa vägen och att få andra att välja en väg, en rätt väg och en bra väg. Tack så jättemycket för att du ville vara med. Tack för att jag fick vara med.